så, nu ska vi göra översteg. Det är lite överkurs, men det är ganska kul. Det är ett skönt sätt att ta sig nära strandkanten. Man börjar den genom att bara ta steg. Därav översteg. Så att om jag bara går så här. Så, och till slut så får jag fart. Och kommer runt. Det är liksom den långsamma varianten av översteg. Perfekt att hålla sig lite varm innan man står stilla och väntar. När man åker översteg så måste man ha en ganska låg position så att man har lite att trycka med, och här gör ju då Torbjörn lite vart annat steg framåt så att han kommer rakt fram men ändå gör översteg. Ja. Klart.